Åre, men ikväll för tredje veckan i rad våra värmländska hjältar Minus Jonsson och Putte Ögren. Dessutom för andra veckan Öckeröflickorna Teresa och Linda Adario. Välkomna till På rummen. Vi har ju hållit på sen förra fredagen, dygnet runt, varenda dag, fram tills nu. Och nu är alltså direktsändning, det är nu det ska avgöras. Ska grabbarna tjäna mycket pengar och tjejerna ganska mycket pengar? Det kommer att avgöras alldeles strax. För någonstans i Sverige, i varsin telefonkiosk, står de här. Vi ska titta först på Teresa och Linda. Hej! Hej! Ni märker att det är lite fördröjning på vad tjejerna säger och så här. Det är för att det går satelliten och sen ner till dem. Så det är inte då att de är tröga, utan det är bara det är liksom systemet. Ja, har det varit en tuff vecka? Nej, kul! Ja, lite tröga kanske, ja. Ja, när hämtar ni hem det? Okej, vi ska se hur det kommer att gå för er, för snart är själva huvudjakten igång. I den andra telefonkiosken så har vi ett par vars namn det har dribblats lite mer under veckan. Jag har träffat många barn på stan som säger, hur går det för dem? Vilka då? Ja, plus och minus. Men det är det alltså inte, utan det är alltså Minus och Putte. Hej grabbar! Tjena Martin! Tjena Martin! Ta av kepan. Ja, vi vill hälsa till våra döttrar. Vi saknar er mycket. Matilda, tjena. Och jag saknar Nanny. Tjena. Tusen kramar. Tusen kramar. Tack själv. Kan du ta av kepan då på dig? Ja. Ja, det är två där och en av mössa. Gissa vem som ska ta av den. Du har färgat håret igen. Ja. Vi har då värde på avliven eller färg i håret, så vi tog det enklaste. Ja, det är jag inte helt övertygad om. Det fanns alltså alternativ. Ja, mina damer och herrar, vi lämnar de här grabbarna, vi ska återkomma dem. Vi lämnar Kokette Kurt och kolorerade Kalle där. Och ska se hur det gick förra veckan, för då var det ju sensation. Första gången i programmets historia som två par klarar sig. Så här såg det ut. Det måste vara i år! Förra veckan var det verkligen jubel i hytten när Minus och Putte klarade sig i Kristianstad. Linda och Teresa lurar skjortan av Sofia i totalt otippade Kalmar. Och vi önskar bägge paren lycka till. C.O. Hermansson sa en gång i politiska sammanhang att någon jävla ordning måste det vara i ett politiskt parti, så också i ett tv-program. Därför har vi vissa regler, de här. Rymmarna får bara resa med allmänna kommunikationer som buss, tåg, flyg eller taxi. De får gå till fots eller cykla. Men rymmarna får inte lyfta, varken med privatbilar eller yrkestrafik. Rymmarna får aldrig stanna i en kommun mer än 24 timmar. De får aldrig korsa sin egen resväg eller återvända till en kommun de redan varit i. Rymmarna måste rapportera sin position till spaningsledningen 3 gånger om dagen, morgon, middag och kväll. Rapporteringen sker hela tiden med en timmes fördröjning för att ge rymmarna försprång. Mellan midnatt och klockan 6 måste rymmarna vila och då får de inte lämna sin sovplats. Om rymmarna bryter mot reglerna eller om de blir filmade av spårhunden förlorar de sin dagsvinst. Allt rymmarna gör måste filmas och banden ska skickas in varje dag till TV4. Enda gången rymmarna kan åka fast är under direktsändningen när de står i en telefonkiosk någonstans i Sverige. Om de klarar sig får de fortsätta rymma en vecka till. Men spårhundarna jagar alltså dygnet runt. En som blev väldigt lurad förra veckan, det var dagens spaningsledare Sofia Eriksson. Välkommen ner. Sofia leder hela arbetet här uppe idag. Nej, det var en tung kväll det där. Det var ju en väldig skillnad om man jämför Örebro och Kalmar. I Örebro så hade Göran 200-250 stycken personer som stod och pekade. Där är de och pekade på telefonkiosken. Hur var det i Kalmar? Jo, det stod folk och pekade, men de pekade ju inte på rätt kiosk. Så jag åkte runt och det stod människor i många telefonkiosker. Och det stod folk utanför och väntade. De visste inte ens om det var rätt par inuti, men det är ambitiösa människor i Kalmar, det lovar jag. Men ikväll är otroligt laddad idag.
Nu ligger ni risigt till, rymmarparen. Nu har ni alltså ett gäng här uppe som sitter och tar emot telefonsamtal, tips från olika enheter, kollar upp alltihopa. Om det nu är så att man alltså känner för att hjälpa rymmarna, så har man alltså en liten stund på sig att ringa ett telefonnummer. Vilket är det? Ska jag säga det? Ja, säger du. 640 14 00 och så lägger vi ut det. Bort med det, de ska inte ha för mycket hjälp. Och det är förbjudet med falsk tips nu i kväll. Ja, tjenare. Så behöver det alltså inte vara överhuvudtaget. Det börjar ringa för fullt här redan. Det är fantastiskt. Vi måste säga vad de är, tjejerna. Ja, men det kommer ni få veta om en liten stund. Så att om du ger dig upp till dessa dina medarbetare, så ska vi få träffa Linda och Teresa, två öckerö tjejer som alltså är ute på rymmen. Så här är de som människor. Skärmen är hennes främsta vapen och har varit en bra metod att skaffa fördelar. Bättre valet av rymmarkompis kunde jag aldrig gjort. Teresa, hon är den perfekta rymmarkompisen. Och det är bra att vi är syskon. Vi känner varandra så väl. Det enda kan vara att hon är lite känslig ibland. Men det går över ganska fort. Nyss 25 år fyllda, yngsta av de två och med en vilja av stål som givit bra resultat. Ja, Linda och Teresa, nu måste ni avslöja, vilken stad står ni i? Helsingborg, en underbar stad. Ja, där har ni alltså valt ut en av 85 telefonkiosker. Det är en väldigt telefonkiosktät stad, Helsingborg. Så det är nog ett ganska bra val. Ni har fått mycket hjälp med andra saker under veckan. Kan ni berätta något? Jag har fått hjälp med det mesta, tycker jag. Det går som på räls. Alla är suveräna och hjälper till. Ja, och det har inte varit problem att få åka gratis och sådär? Nej. Har ni lyckats göra av med de 300 kronor per person och dag som ni får ha tillgång till? Är det klart, man måste ju ha lite skoj. Vad innebär det? Ja, vi har försökt vara anonyma under veckan, men det har inte varit så lätt att betala, men det går inte. Ni försöker betala, men det funkar inte. Ja, precis. Ja, men det är en slags drömsituation. Ja, vi ska se om ni ska bli ändå rikare, därför att klockan, timmen som är kvar innan det hela kommer att avgöras, dras igång nu. Tjejerna ber alltså om hjälp och de kommer att behöva det, därför att killen de har efter sig är den här människan, Göran Bergström. Svår att undvika att älska. Hej Göran. Hej Göran, hör du mig? Ja, nu hör jag dig. Ja, jag hör dig bra. Var är du någonstans? Är du i samma stad? Ja, man säger så här, man ska ju börja lite kungligt, va? Så vi är utanför Sofiero slott. Det är klass på det. Ja, men där ser vi det. Ja. Det är du till vänster där. Ja. Du har 85 stycken telefonkiosker att välja på. Ja. Du vet om att du inte får börja förrän klockan är slagen, och det är den just. Du har 59 minuter kvar nu. Ja då, men du vet att det här med taktik, jag har ju försökt att köra med taktik hela veckan, men det har spruckit allting, va. Så ikväll kör vi så det ryker. Och ryker inte så kör vi ändå, det ska du veta. Ja, och titta här, ring. Helsingborgare. Nej. Va? Göran, vi har redan beslutat att vi inte ska ha sånt där mer nu. Det här telefonnumret kan ni helt ignorera och komma ihåg det istället, det som jag pratade om tidigare. Det råkar visserligen vara samma, men vadå? Göran, lycka till. 85 telefonkiosker har du att avverka. Du har 58 minuter och 30 sekunder på dig. Det är bra, tack så. Okej, vi ska träffa det andra gänget. De är alltså ute för sin tredje vecka. Och den här veckan står alltså 20 000 kronor på spel för varje dag om de lyckas utföra sitt uppdrag. Det vi pratar om naturligtvis Putte och Minus. Vi längtar efter barna. Det är jobbigt att vara på rymmen. Fortfarande den vackraste av de två med varje hårstrå på rätt ställe.
Du får hjälpa alla människor i Sverige, men inte just nu. Den store tänkaren, en analytiker som dragit upp lyckade strategier. Alla veckor har varit helt kanon. Putte och Minus, som för tredje fredagskvällen i rad står en telefonkiosk. Var har ni hamnat den här gången, grabbar? I heliga Linköping. Så det jag hoppas på hjälp där. I Linköping, och där finns det alltså 59 stycken telefonkiosker. Ni var väldigt smarta förra veckan. Då stod ni på, vad då, en golfbana eller vad var det? Nej, köpcentrum. Köpcentrum var det, var de andra stod på golfbanan, just det. Och nu är ni alltså på ett undanskymt ställe som ni tror är begåvat. Självklart. Självklart. Så får vi hjälp utav Linköping så här. Ni behöver all hjälp ni kan få, och då drar vi igång klockan. Där är alltså klockan igång. Kom igen och hjälp oss nu då, hela Linköping. Ring falska tips, ställer i telefonkiosken. Hjälp oss! Yes! Spårhunden som är på väg efter grabbarna är Sanna Gutestam, kvinna som aldrig ger upp. Sanna, hej. Hej Martin. Var är du exakt? Jag är exakt en mil sydost om Linköping. Varför? I ett samhälle som heter Sturefors, eller möjligen Sturefors. Varför är du inte inne i Linköping? Jo, det ska jag tala om för dig, att undangömda ställen verkar vara de här killarnas specialitet. Så därför har jag inriktat mig på ytterkanter, på idrottsanläggningar, jag tror på idrottsspåret, på små hålor, om du ursäktar uttrycket. Ja. Så där kommer jag röra mig och äta pizzan utifrån, så att säga. Jag spar mitten till sist. Ja. Det är så, och de här flesta i Sturefors så händer det, inte tråkigt här alls. Alltså, kolla, de har oktoberfest ikväll. Ja, det är som i München där. Det är ganska tomt. Jag tror att de kommer att hjälpa mig att leta. De struntar nog i festen och är ute och partajar med mig istället ikväll. Eller hur? Jag tror att det kan vara så. Men Putte och Minus, stämmer det här att ni håller till i utkanten och att ni har samma taktik idag? Nej. Nej, men det är bra. Sanna, 59 ja. Telefonkiosker att avverka. Ät dig inåt på pizzan. Lycka till. Så kommer jag se hur det går under tiden här. Vi ska ta och titta lite på den resväg som tjejerna har valt. De slutade alltså i Kalmar förra veckan. Det gick alldeles lysande. Hur har de då tagit sig till Helsingborg, undrar ni? Här kommer svaret. Linda och Teresa avslutade förra veckan med ett lika oväntat som taktiskt val, Kalmar. Och resultatet blev ännu en vecka på rymmen. Tjejerna tar sig norrut runt Vättern och styr sedan kosan söderut via Skövde och Jönköping. Veckan avslutas i Helsingborg. Vi har ju försökt anpassa uppdragen lite efter vilka personligheter som vi skickar ut på fältet. Och när det gäller tjejerna så tyckte vi att de är ju väldigt sportiga. Vi gav dem alltså ett uppdrag som skulle passa till deras kroppsfixering. De är ju fixerade vid kroppar, inte bara sina egna, utan de flesta kan man faktiskt säga. Och de skulle alltså utföra ett aerobikpass, vara ledare för det, för 5 stycken grovarbetare. Och vad det är, det var ju en bedömningsfråga, men jag tycker att de har lyckats ganska bra. När vi nu kommer in till dem så vaknar de på morgonen och är trötta, mycket, mycket trötta. God morgon, klockan är snart 20:07. Vi är mega trötta alltså. Spårhunden har sovit utanför tjejernas hotell och nu är han för trött för att märka att Linda och Teresa sätter av för att ordna träningskläder till veckans första uppdrag. Ja, då ska vi få jobba. De måste ha lämnat kommunen nu, alltså klockan är 10, va? Du fick en hemsyn på honom också. Oj. De saknade dig lite, sa de. Jaha, men det gör jag också. Ja. Roger, gå in nu, sök här. Sök, hoppa upp. Är det någon lukt? Känn någon lukt, lukta här. Det är bra, lukta på tvn, de har säkert tryckt där. Titta här, vilket bevis. Så nu är jag på väg till Emmaboda, klockan är 9:15. Växeltelefonisten säger att de fick en körning till Mönsterås. Mönsterås ligger norr om Kalmar, ganska mycket norr om Kalmar. Och jag menar, det är ju perfekt egentligen.
Tjejerna vill förmodligen lura oss till Mönsterås. Därför så är, tror jag, bästa tipset just nu, det är Nybro. Vi sticker till Nybro. Helt rätt, Göran. Men Linda och Teresa ligger steget före och fortsätter mot Lessebo. Roland är på våran sida, det vet vi. Han ser alldeles för snäll ut för att han ger oss. Så vi ska åka till Lessebo pappersbruk och motionera lite. Kolla, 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 kolla. Det här är ju, titta. Mycket bra undercover för Roy. Vi kör båda undercover alltså. 6, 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
Linda och Teresa. Nej, vi bor ju på Hasselbo. Va? Åland körde ju dem. Ja, men du, vänta nu. Åland körde dem. Ja. Snacka, vi har fått jordens tips i Dångarbo. Det är de här brudarna. Ja. Det verkar som att det är någon här som har kört tjejerna. Och vem kan det vara? Vem kan det vara som har kört gratis? Tack ska du ha, det gjorde du bra. Ja. Får jag då fråga en kort fråga så att vi pratar om rätt par. Är det de här tjejerna? Har du någonsin sett dem? Ja, jag har sett dem idag. Här har ni. Ja. Det sägs också att du måste ha gott ställt för du verkar ha kört dem gratis. Ja, det stämmer. Ja, det stämmer. Och vad jag förstår har färden gått i lugn och ro till Lässebo. Stämmer det? Nej, Älmhult. Älmhult? Ja. Lässebo. Vem är det som känner igen om man ljuger eller inte? Lässebo kommun, Lässebo. Så, nu går vi ut från fabriksområdet här. Vi följde en liten annan väg. Det är tomt. Vi får chans att åka in till centrum och titta. Nej. Står ju där vid bankomaten. Nej. Shit. Dagen är förlorad för Linda och Teresa, men tjejerna utnyttjar slumpen till sin fördel. Nu kan de passa på att korsa förra veckans resväg i Växjö utan att förlora ett enda öre på kuppen. Och därmed ligger hela landet öppet igen för resten av rymningen. Hur känns det där på morgonen? Lycka till nu, vi klarar av den där turingen som jag med. Tack. Sverige är otroligt vackert. Det är lika bra att säga som det är. Vi har försovat oss. Glömde ställa veckaklockan. Vi var ute och kollade lite i Växjö igår och framförallt vi var på Folkets hus och dansade till Fernandos. Kanon! Vi har i alla fall åkt med tåg 13.72 och vi har ankommit till Växjö klockan 9.05. Ska vi se om vi kan hitta lite mat i Växjö tror jag. Oj. Växjö klockan 12. Hans, vad ser vi nu då? Få se. Nässjö.
Hej, hej. Jag skulle vilja ha ett storkorsmjölk. Tack. Och ett glas vatten till Roy. Ursäkta, men vi tar upp att ringa hundar här inne. Hund? Det här är ingen hund. Det är en varg. Guran, han är ledig idag. Efter fullgjort uppdrag på bondgården i Äng får Linda och Teresa lift med taxichauffören Teddy till Mjölby. Tom, Teddy menar jag. Vi är i Mjölby, sätter tåget upp till Motala 18.08 och vi har fått napp. Vi får sova på stadshotellet gratis. Framme i Motala, nu ska vi hoppa av tåget. Nu har Linda och Teresa skaffat sig ett rejält försprång till spårhunden och pustar ut på stadshotellet. Vi fick för oss att ringa Göran. Ett mycket lyckat samtal. Han har haft en jättetuff dag. Och han är skittrött. Och vi ligger här och bara myser. Du, de befinner sig i Mjölby. Utanför Mjölby? Nej, det är fan inte sant. Det är inte klokt. Ja, det är jag säkert. Alltså. De finns i Mjölby och jag vet att du är i Jönköping. Ja, men du, jag kan inte köra nu. Ja, men jag har käkat och jag har druckit några bira här. Ja, men hur ska vi ta oss dit då? Dina läppar säger nej. Dina ögon svarar ja. Dina läppar säger nej. Vem är det du vill ha? Är det någon annan eller mig? Det allra värsta med det där, det är att det är alldeles sant. Göran har ju hört att det finns några som säger, kan man inte köra full, ska man inte ha körkort, men han tillhör inte den kategorin, så att han var mycket samvetskam. Tjejer, det där aerobikpasset såg inte helt ovant ut. Det där har ni gjort förut. Ja, jag har varit workoutledare i 5 år ungefär. Jag är periodare. Det tycks Göran också vara. Vi pratar lite med honom. Göran? 12 kiosker har du. 12 kiosker har du avverkat. Hur känns det övernatta i bilen? Ja, det är tungt. Det är knappt man kan sova. Så att det sliter oerhört hårt. Ja, jag förstår det. Och sen blev du fantomen där också. Ja, det är ju perfekt för kläderna. Det är ingen som känner igen den. Nej, du väcker ju inte ett dugg uppmärksamhet när du kommer gående med den hunden och den utstyrseln där. Det... Nej, det var kanon faktiskt i det läget. Du har alltså 44 minuter kvar. Var är du någonstans? Ja, vi har passerat. Vi har kört upp nu i riktning mot Ringstorp. Ska vi se på en karta hur vi ser ut där? Ja, det verkar svårt. Du får beskriva väldigt levande hur det ser ut där. Kan du se någonting? Ja då, vi är på väg mot Ringstorp. Snart så kommer vi att korsa E4, E6, du vet, där E20 och alltihop. Ja, så där, ja. Hela knutpunkten är där. Ja, okej. Okay. Ja. Vi återgår lite till vad som hände under veckan. Vi återgår alltså till Göran, och när han jagar så vet vi nu att han som fantomen är hård mot de hårda, mjuk mot de mjuka och snäll mot sin hund. Sticka därifrån. Klockan är nu 5:40. Och vi har 20 minuter på oss innan tjejerna kan dra. Vi kliver ut. Göran är helt övertygad om att tjejerna har sovit på stadshotellet i Skänninge. Men för att få bättre uppsikt över hotellets frukostmatsal tänker Göran spana från huset mitt emot. Roy får vänta i hotellköket. Klockan är 5:20. God morgon. Det är från det här programmet på rummet. Det är 4. Tjejerna kommer att käka frukost här på stadshotellet. Ja. Du har ju perfekta fönster. Får vi låna fönstret ett ögonblick? Och vilken fin katt. Åh, fantomen. Oj. Kolla. Det är ju precis det, Mr. Walker.
Djungelpatrullens högkvarter. Det känner man ju också igen. Vart då? Han är ju restaurangen för in i helvete. Roy utvecklade en restaurang. Nej, är Roy... Han ska ju sitta still. Tjejerna känner ju igen Roy på en gång. Det här måste vi göra någonting åt. Ho, ho, ho. God morgon. God morgon. God morgon. God morgon. God morgon. Huset är fullbelagt. Hur kan det bli fullbelagt i Guds hus? Jag såg det här ute i parken. Jag undrar vad det var för en munk som gick där ute. Ja, det är mycket nu. Ja, Göran. Så de har bott alltså i Motala. Du är 100% säker på det. Det är tungt nu. Ja. Kan man få vara med i gudstjänsten? För att nu behöver jag be en bön. Jag står så mitt ute på gatan. Såg han dig? Jag vet inte, jag såg inte han. Det var bara du som såg han. Jag tog den med reservation. De sov på 206. 206? Mm. De brukar ju lämna meddelanden till oss. De har ingen aning om var de är någonstans. Sant. Ja, det är sant. Du har inte sovit här. Ja, det vet jag inte. Nej, jag har inte sett dem. Det är säkert. Hur vet du det? Ja, men jag har ju varit här uppe och städat. Jag har inte kunnat sett dem. Men de har ju sovit här. Ja, här finns det ingen kvar i alla fall. Nej. Och jag har telefon, jag har inte tid. Okej. Mm. Jag tror att hon står på tjejernas sida. Det förstår jag. Ja, det kan ju hända att jag gör. Men ja. Jag har inte sett dem i alla fall. Jaha. Okej. Okay. Jag har han. Ja. Vi har honom på film! Yes! Hej! Och här är det ju perfekt. Vi tror att de kanske kommer hit. Eventuellt. Vad vore bättre? Och få krya hos dig här ett tag. Det får du göra. Får du göra det? Jajamensan. Nu är det högt. Ja. Nu, man kör så här, va? Ja. Så. Ja. Sen byter man. Tar den här, va? Ja. Följer efter. Det är viktigt att börja på den ruta som är högst, va? För annars det rinner ju ner. Precis. Är det inte så? Precis. I trygg förvissning om att Göran lämnat Motala och spanar på annan ort kan Linda och Teresa resa vidare. Först mot Askersund. Men vad fan? Kollar du inte disen innan du liksom... Nej, sånt där kan ju inte jag, vet. Det är snyggt. Så? Absolut. Och nog för att Göran har bra utsikt från Skyliften i Hallsberg, men han kan nog inte se till Töreboda. Vad ska man med bensin? I got you going up and down in this groove. Me and Migo music kinda in effect. Can't lose, we gave ya. To get a whole smudge flavor. Locks ya, just like Xavier. The happy you can even knock out John Doe. Smooth in the glass, whoa. Low blow, makes it better. I take mass, taking no shorts, taking over. Rolling like a bulldozer. Making waves from Mako to Brussels. Cause I lay low, hustle. Yeah. Tjejer, 38 minuter kvar. Göran jagar som en besatt. Ni hade personalen på Motala stadshotell mycket väl på er sida. Är det klart? Det är en underbar sägning. Göran är vilsen. Ja, men den här hotellstädskan där. Jag har inte sett dem, och är på deras sida så har jag inte sett dem i alla fall. Och vad härlig den tjejen. Ja. Göran då, vi pratar lite med dig. Hur länge satt du den där skyliften? Och jag måste säga det, jag trodde att det var nära döden där. För att när den där dåren kom och började på slå sönder hela maskin.
Då tänkte jag att nu är sista stund här. Göran, det försvann lite när du sa hur länge du har suttit där. Vi trodde att du svor, så vi la bort bilden där. Men ja, en och en halv timme. Och vi missade det här tåget som vi trodde tjejerna kommit från Hallsberg, eller till Hallsberg. Ja. Så att när den här dåren började på slå sönder grejerna där nere, va, så tänkte vi att nu faller vi ner, puff allihopa här. Men det gick ju tydligen väldigt bra. Fortsätter jag, hur går det för dig nu? Har du avverkat, det var 12 telefonkiosker alldeles nyss. Nej, vi har mera, men vi är i Dalhem nu. Men vi tydligen blir felinformerade för att det skulle finnas en telefonkiosk här. Men vart ligger den? Jo, då får du gå in här. Ja, men den är inomhus, det får inte vara inomhus, det måste stå utomhus. Göran befinner sig alltså i Dalhem och ni som bor i området känner naturligtvis väl till det här. Det finns ingen här alltså. Vi låter Göran tjafsa lite med lokalbefolkningen och ger oss över och titta lite på Putte och Minus resväg. De var alltså förra veckan i Kristianstad och har nu tagit sig till Linköping på det här sättet. Våra veteraner Minus och Putte har rört sig relativt sparsamt den här veckan. De rymmer längs Blekingekusten via Karlskrona och till Kalmar. Därefter tar de en tur inåt landet igen. Deras tredje vecka avslutas i Östgötaslättens pärla Linköping. Grabbarnas uppdrag den här veckan var att förvalta och förädla den kulturskatt som Gullan Bornemark har gett oss sedan slutet på 50-talet. De skulle alltså på en biograf innan själva bioföreställningen framföra en Gullan Bornemark-klassiker inför publik. Det här kanske gör det lite lättare för spårhunden, tänker ni, och det är alldeles riktigt för att antalet biografer i Sverige sjunker tyvärr. Så här såg det ut under veckan för dem. Klockan 8:15 sitter där hos Tobbe och Helena i Kristianstad. Solen skiner på oss. Ja, kanonväder. Vi satsar nog på Bromölla. Tobbe och Helena, vi beger oss av mot station med cyklar. Inte taxi. Ingen taxi, nej. Vi har fått reda på att killarna var ute festade igår kväll för att fira sin seger. Och när man festar, då kan man lätt bli lite lösmynt. Och de har avslöjat sin nattadress. Och samtidigt som spårhunden spanat sig till Kristianstad är killarna framme i Bromölla. Ja, då har vi alltså fått gubben i lådan och sudda bort en suramin. Jag tar Petra på biblioteket. De har dragit. De har dragit. Ja. Var det länge sedan? Ja, en timme sedan i alla fall. Ja, då så. Vad säger du? Det är som en brun. Ja, det är jag som är tom. Jaha! Hejsan, Putte. Nu står vi alltså här inne på biografen och vi har ändrat plan. Vi tänkte sticka till Sölvesborg. För det är helt uppenbart att Sanna kommer att komma hit. Men vi chansar lite grann. Gör uppdraget här, gömmer oss i källaren. Vi har fått reda på att de är i Bromölla och att de befinner sig på en biograf där. Gubben i lådan, vad har du för dig? Sover du? Kokar du kaffe? Borstar du skorna? Gubben i lådan, kom fram! Tjo hej! Efter uppdraget smugglas Minus och Putte ner i filmpalatsets källare för att få vila några timmar. Här är ni säkra om spårhunden kommer, säger biografägaren Thomas. Ska vi stiga på de två utgångarna? På utgångarna på biografen. Här i Mölla. Thomas kommer in och säger att Sanna står utanför och filmer. Hon står vid kösken här och filmer. Hjärtat. Vad kiss nu, där är du då? Det ser jag på. Fäste det så ser jag skvarp i knä. Här har jag faktiskt utsikt över stora utgången, eller stora ingången till biografen. Dock inte lilla utgången. Så här är det då, bak scenen. Det finns en lucka i golvet. Ja. Ner genom pannrummet, genom hela källaren, ut i garaget. Där har vi lagt taxi som står och väntar nere i garaget. Ingen ser den. Och sen är det bara iväg. Anna, det är ju strålande. Strålande, Sika. Vad gör man? Du måste ta. Sika, man har en plan. Har du någonting att bara kika in lite? Du kan ju kolla. Ja, okej.
bilen. Är det du som äger den? Ja. Hej. Då står det ungefär kanske 25 meter ifrån oss. Kan man säga Fågelvägen, så är hon kanske jättenär. Ja. Sanna, står du där? Toalett. Okej. Okay. Slutet. Filmtoalett. Ja. Mot. Taxichauffören från Bromölla, vad heter du? Anders Brom. Anders Brom, okej. Okay. Kan vi bli filmat? Han kör lugnt och sakta på det. Det var en mörkgrön Volvo V40 kombi. Ja, Sanna. Det är första dagen och... Fått en liten nödkamp. Ja. Du har alltså varit ruskigt nära oss idag. Det här, mina damer och herrar, är en människa som jag har växt upp med. Gullan Bornemark, välkommen. Det finns det de som tror att du hade din... mest aktiva period på 60-talet. Ingenting kan ju vara mer fel. Gullan Bornemark har nämligen gjort någonting som många pop- och rockstjärnor bara vågar drömma om. 1995 släppte du en skiva tillsammans med din son Dan som heter Fruktsallad, som har sålt i 23 000 exemplar. Det är väldigt bra. Ja, ja. Nu är du ute på turné med en produktion som heter Klang i bygget. Ja, du kan. Du har läst på det. Japp, och då kan jag tala om också att man ska inte göra reklam för sånt tv. Det struntar vi. Det tycker vi att ni ska gå och se när Gullan kommer hem till er kommun. Ja. Okay. Du blev kontaktad av spaningsledningen. Av spaningsledningen. De ville jag skulle gilla en fälla för de här stackars rymmarna. Och då tänkte jag, okej, jag gillar gärna en fälla, men jag gör det för spaningsledningen. Du klev in på rymmarnas sida. Jag klev in på rymmarnas klockrent sida. Ja, det gjorde jag. Det hedrar dig. Gör det? Ja, det tycker jag tycker det, men de andra, de tycker och inte du, det. Du och jag tycker det. Ja, vi tycker det. Okay. Och att sen hit Gullan Bornemark utan att benen sjunga, det vore ju ett helgrån. Därför, Gullan Bornemark, vill du sjunga? Ja, Ur klang i bygget. En liten kort låt. Det kommer mer av med Gullan sen kan jag säga, därför att du är lite mer på rymmarnas sida ja, sen också. Ja, just det. Ja. Så varsågod. Ägg. Tre bokstäver. Kort låt. Ägg. Gullan kommer nu att framföra en egen låt som hon har skrivit själv. Som heter Ägg. Alldeles själv. Och jag fick en alldeles egen mikrofon som jag till och med kan sjunga i. Varje gång som vi talar om skägg så gör du så här, Martin. Skägg! Kan du hjälpa mig? Skägg. Bra. Heter det inte ägg? Jo, men okay. Det rimmar, ja. Förstår du. Ägg, mera ägg. Mera ägg. Än så får du skägg. Där kom det. Skägg. Ägg, mera ägg. Än så får du skägg. Om du äter ägg, får du lite. Skägg. Sätt upp en tvåa. Om du äter två, blir din näsa blå. Du måste hänga med här nu. Ja, jag gör det. Om du sätter upp en trea, om du äter tre, trillar du på snedyk.
Vilken inbjudan. Så kom tillbaka. Du är det snart fyra. Om du och kom upp med fyra. Om du äter fyra kryp ihop, då blir du en myra. Och du ska klappa i takt. Det är bra, Martin. Klappa i takt om du kan. Tycker du att ett hallå där. Tycker du att ett är gott, då blir du en igelkott. Igelkott, klappa i takt. Tycker du att ett är gott, tack så hemskt mycket. Det fanns nog en och annan med livlig fantasi som var glad att Gullan inte rimmade på fem. Nu ska vi gå vidare under veckan och då kan jag säga att det kommer mera. Ja. Ja, tack ska du ha. Minus och Putte lämnar stadshotellet och åker gratis med Karlshamns taxi mot Ronneby. Samtidigt kommer spårhunden till stan. Karlshamns kommun. Stadshotellet i Karlshamn. Karlshamn. Men Sanna får hjälp av spanarna att lista ut vilket taxibolag som har kört killen. Och på Karlshamns taxi lyckas Sanna övertala chauffören som har kört Minus och Putte att avslöja att killarna finns hos kompisar i Ronneby. Hej. Hej. Är du säker det här då? Ja. Du är säker. Åh, tack då! Jag sitter alltså hos Susanne och... Micke. Ja. Jag kollar. Och det är priserna. Nu är vi på Ronneby station. Det visar sig att de har hämtat ut pengar i Ronneby. För en halvtimme sedan. Här kommer våran taxi. Taxi Blekinge. Vidare mot Karlskrona och dagens uppdrag. Och för att vara på den säkra sidan lotsas Minus och Putte in bakvägen. Det är alltså föreståndaren för biografen i Skandia i Karlskrona. Och hon står inte i maskinrummen idag. Nej. Vi är från andra ubåtsdivisionen. Nej, det är inte. Vi är från på rummen till fyra. Och har en minus där. Jag fattar inte hur de tänker, men visst är det jobbigt? Ja. Det är jättejobbigt. Hur tänker de? Kan ni tala om mig? Hur tänker de här grabbarna? Sudda, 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 sudda bort din sura min. Sudda, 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 sudda bort din sura min. Munnen den ska skratta och vara glad. Munnen den ska sjunga denna dag. Vi ska tralla, tralla. Sudda, sudda bort din sura min. Fast det är jag. Vi är alltså här på hotell Karlskrona och... Vi har fått rum nummer 203. Nej, det är en... Ja, vad kan det vara? En... Det är alltså ungefär som de har här. Vi var här om ni inte minns... Har ni haft något gäster? Sanna har visserligen hittat rätt hotell, men personalen tiger som muren och avslöjar inte för en sekund att Minus och Putte är strängt upptagna två trappor. Det var två utomordentliga stöd. Vi har känt oss väldigt trygga här trots att Sanna var här i mer. Nu ger vi oss ut på det hårda fältet. Sanna Gudstam på rummen. Klockan är ett och spårhunden får sin lunchrapport. Nu vet hon att Minus och Putte är kvar i stan. De är kvar i Karlskrona. Okej. Så här ska de även åka. Han har svart och han har förmodligen grön. De här killarna åker ju sällan med tågbuss. De tar oftast taxi. Ja, de har 20 mil gratis med taxi. Alltså. Det är inga problem. Sanna ska få en jobbig vecka. Jag hoppas att hon sitter i sin bil nu. Pratar i telefon. Övergår fram och tillbaka på henne.
Hon ser oss överallt. Men här är vi. Ja, gott folk. Så här ser rymmarens vardag ut. Kraftigt ansträngande. Och man behöver ta igen sig då och då. Efter stärkande massage är killarna redo att dra vidare via Torsås och därifrån med buss till Kalmar. Men det finns fler som satsar på den stan. Vi befinner oss i Kalmar, bakom mig, Ölandsbron. Fotografen Basse. Säg hej Basse. Hej hej. Har massor med kompisar här i Kalmar. De har vi placerat ut på Kalmars samtliga biografer. Och tar vi dem inte, då är de inte här. Men det är klart vi tar dem. Eller hur Basse? Självklart. Ja, här står vi i Kalmar på film... Biopalatset. Nej, Biostaden. Biostaden. Och vi har ägaren här, föreståndaren. Hej. Tjena, Ove. Ove Sjöld, ja. Som har fixat här med lite pinnhästar och hattar och allting. Har vår spanare rapporterat att de har lagt ner texten till... Du vet, så är jag min kära lilla ponny. Skriven av Bullan Gårdemark. Krypande på golvet i biosalongen lyckas Sanna smygfilma Minus och Putte som inte märker någonting. Hur känns det? Jag sitter här högst i en trappa av biografen och mina händer skakar. Jag älskar Gullan Bornmark. Jag älskar Gullan Bornmark. Jag ska köpa en ponny. Jag ska köpa ett stuteri. Jag älskar hela världen. Minus och Putte, ni var väldigt duktiga men det var inget krav och klut sig tycker jag. Men det är gärna sant. Ha, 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 det gjorde du bra. Ha, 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 det gjorde du bra, Sanna. Jättebra, vi är glada för att ni är lyckliga och svarar på alla frågor man ställer. Helt okej, okay. Över till Linda och Teresa och se hur de har det. Märker ni någonting runt omkring? Det är faktiskt bara 19 minuter kvar. Har ni sett någonting? Nej, det är väldigt lugnt. Ja, vad trevligt. Är det inte ens någon människa runt omkring där? Nej. Nej, vi får se hur det går. Det är alltså bara en liten... Va? De är på våra sida. Helsingborgarna är på er sida. Ja, det återstår väl att se. Om så är riktigt så kommer vi få veta det om en liten stund och vi är tillbaka efter pausen. Killarna har alltså 100 000 kronor på spel den här veckan. Och tjejerna har alltså 50 000 kronor på spel. Vill ni se om de får de här pengarna så titta efter pausen. Välkommen tillbaka. Tillbaka. Under pausen har Sofia och alla adepter jagat som besatta. Om vi börjar med Helsingborg, Sofia, där tjejerna står. 85 stycken telefonkiosker, vad har ni avverkat? Oj, vi har börjat här nerifrån, ja, och jobbat oss uppåt. Men sen har vi fått många tips. Men tjejerna har ju både släktingar och vänner där i Helsingborg. Det är nog därför de klurigt nog har valt den staden. Ganska begåvat, vi tittar här då. Tjejer, har ni mycket släktingar och vänner i Helsingborg, stämmer det? Ja, det stämmer. Ja, och om vi tittar på kartan, var någonstans Göran befinner sig? Tjena, vi har sökt igenom hela hamnområdet här nu och vi är på väg till småbåtshamnen. Vi har fått lite tips där. Precis, ja. Göran, jag tror att det är jättehett tips med småbåtshamnen. Jag tror att det är säkert en 20 personer som har ringt om det. Så jag hoppas att vi har dem där. Ja. Hjälp till du då! Ja. Ni ser vanliga diskreta approach. Kör inte för fort nu, Göran. Nej. Det här är 110 här. Det är nog enda gången du har varit inne i hamnen kan jag säga. Ja, vi går till Minus och Putte. Hur ligger det till för er då, grabbar? Märker ni aktiviteter? Det är bara 13 minuter kvar till en väldig massa pengar kan jag säga.
Det är lugnt. Är det sant? Jag är lugnt. Ja, vi tittar på bordet här då, Sofia. Nu har då Sanna, hon bedömde Linköping som en pizza. Betat av ute i kanterna. Okay, vad hände sen? Det är lite klurigt. De här killarna har ju verkligen ringt runt, har förstått, till vänner och bekanta och bett att de ringer in falsktips. Vilket är väldigt förrädiskt, för vi är ju väldigt intelligenta här. Men de här som ringer in är också lika trovärdiga hela tiden, så att det är svårt. Men Sanna är på väg in mot mitten nu alltså, för att liksom knyta ihop påsen någonstans. Hon håller ju på att avverka sportarenor för fulla mögel, vad jag förstår. Är det Sportsanna som är ute? Ja, nu är Sportsanna. Nu är jag på väg till en ridskola där det ska finnas en telefonshow. Vi ser på en karta var det är någonstans. Och där är det alltså, ridskolan är där du har fått ett tips. Den här bilen, Sofia, det går via GPS. Det går via GPS, och vi har alltså monterat en GPS-grej i bilen, så att det är ungefär 15 sekunders fördröjning, tror jag, innan bilen syns exakt var den är. Ja, och där ser vi att nu rör den sig lite. Då har Sanna rört sig också. Ja. Hur långt är det upp till ridhuset där? Okay. Det är alltså bara 12 minuter kvar. Det kan inte vara någon sträcka där. Det där är ingen sträcka, men frågan är om de är där. Ja. De är kluriga, de här killarna. De är mycket begåvade, annars hade man inte kommit så här långt. Fortsätt att jaga, så ska vi ta och titta lite på hur mycket pengar det är som står på spel för killarna den här veckan. Lördag. Grabbarna på Lessebo pappersbruk ger hjärnet och får årets träningspass. Men Göran lurar i faggorna och slutligen krockar rymmare och spårhund i centrala Lessebo. Där rök dagens vinst. Söndagen börjar bra för tjejerna. De skakar av sig Göran som har försovit sig. Och uppdraget utförs med bönder på Anderssons gård i Äng utanför Nässjö. Godkänt på 10 000 kronor till Linda och Teresa. Göran tvingas till improvisation efter en god middag. Måndag efter en natt i lyx på Motala stadshotell överrumplas Linda och Teresa av spårhunden. Men personalen håller tyst och Göran hamnar på bild istället. Och medan tjejerna slår till på Dalock i Töreboda har Göran fått bekymmer i Hallsberg. Godkänt 10 000 kronor. Tisdag, Linda och Teresa slår till i Ottan med snickare och målare på Kronoparksskolan i Mariestad. Smart drag. En trisslott ger 100 kronor i vinst, men vi delar ut 10 000 kronor. Dagen avslutas med lite rökdykning tillsammans med räddningstjänsten i Skövde. Men vad är Göran? Onsdag, det lönar sig att stiga upp tidigt, så strax före klockan 9 gympar ett gäng asfaltkillar i Skövde. Godkänt och ytterligare 10 000 kronor till Linda och Teresa. Göran tar till nya grepp i spaningen och kollar tips via internet. De leder till ortens golfbana. Ja, det här det golfandet här. Inte har det lett till någonting. Inte ett dugg. Snacka om tips och internet. Torsdag. Uppdraget utförs förträffligt med grabbarna på Norks gummiverkstad i Jönköping. Men när Linda och Teresa ska ta bussen går det inte lika bra. Grattis till Göran och tyvärr tjejer, inga pengar. Men totalt 40 000 kronor. Ni som såg det här och var observanta såg att det där var inte alls killarna, det var ju tjejerna. Jag sa fel, ber om ursäkt för det. De har alltså 40 000 kronor från den här veckan, 15 från förra veckan som de behåller i vilket fall som helst. Det är alltså 55 000 på spel. Nu kommer grabbarnas. Lördag, matinéföreställning i Bromölla. Något klen allsång med den unga biopubliken, men en jättefin tolkning av Gullans klassiker i Gubben i lådan. Gubben i lådan kom fram, tjo hej! Och så var det en snygg smitning mitt framför nosen på Gutestam. Vi godkänner 20 000 kronor. Söndag iförda det närmaste vi kommer Karlskronas nationaldräkt, det vill säga uniformer från ubåten Neptunus. Framförs sudda bort din sura min med närmare 50 personer. Lättförtjänta pengar, 20 000 kronor. Måndag. Sanna är hårt sliten efter två dagars tröstlös jakt och intensiv nattspaning. Du har ingen app alls. Minus och Putte tar sig obekymrat i Kalmar där de slår till inför en rekordpublik. 250 jublande biobesökare stämmer upp i min lilla pony. Men det hörs en falsk liten stämma från golvet.
Den listige spårhunden repar sig och hinner fram i tid för att snuva killarna på dagsvinsten. Jag ska köpa ett stuteri. Jag älskar hela världen. Tisdag, efter att ha fått ordentliga instruktioner på telefon av Gullan Bonemark personligen, gör Minus och Putte sitt uppdrag med Är du vaken, Lars? På biograf kameras i Växjö. Med beröm godkänt. Onsdag, Minus och Putte saknar uppenbarligen förra veckans uppdrag med vattenlekar. Så Putte bjussar på ännu ett vinterbad. Putte Ögren, Värmlands och kanske Sveriges vassaste kille. Starkt jobbat, Putte! Är ni med nu då? I Vetlanda får skolklasserna gå på bio. Och då passar Minus och Putte på att lära dem valpen min. Godkänt. Torsdagsbestyr som vanligt för Minus och Putte. Och förberedelser inför veckans stora final i Jönköping. Men vad har du gjort med det gröna håret, Putte? Välkomna Gullan, en applåd! På plats på Kina-biografen. Gullan Bonemark i egen hög person. Storslaget, godkänt och sammanlagt 100 000 kronor i potten. Ja, 100 000 kronor den här veckan. 75 från förra veckan. 75 behålls i vilket fall som helst, men sammanlagt nu alltså 175 000 kronor. Sofia. Jag ska bara hämta Sofia Eriksson. Sofia? Jag har lite att göra. Ja, har lite att göra, vi också. Hur ligger vi till nu då? Ja, alltså småbåtshamnen är ju ett väldigt hett tips där. Ja, Linda och Therese, vi tittar här. Märker ni aktiviteter? Det är bara 3 minuter kvar till 55 000 kronor. Nej, är det lugnt? Jag vet att Göran är på väg dit, men jag vet också att det står olika grejer i vägen. Det står olika grejer i vägen. Vi kollar kartan och ser om vi kan få någon kontakt. Rohan, där har vi tips att de är. Göran är alltså väldigt nära. Göran, hur går det för dig? Göran har... Titta här. Öppna Göran, det är dem. 2.25 kvar. Göran! Hej Göran! Men någon gång måste vi ha lite tur också. Göran, hur kom det sig att du hittade så fort 85 telefonkiosker? Du kan rimligtvis inte ha avverkat alla. Göran, allvar nu. Nej, vi har fått en massa tips som leder dit faktiskt. De har ringt in och det har varit väldigt mycket. Jag tror nog Göran, det står en massa folk där runt kiosken va? Ja. Jag vet att det är flera tusen som har försökt ringa och över 1 000 som har kommit fram och lämnat tips. Och det var flera som såg det här. Nu stod det ju en massa helsingborgare runt kiosken. Det har ju ni en del hjälp av. Absolut, förhoppningsvis så ringer minst 10 av dem hit till oss. Okej. Göran? Ja, hallå, det är mycket folk här, hör du. Ja, nöjd och glad. Småbåtshamnen i Helsingborg. Ja, jag slipper alltså lägga ut den rätta, du har hittat adressen här. Ja, tjejer. Teresa och Linda, hur känns det? Hur känns det, frågar Martin. Hur tror du? Det är ingen fest på utposten. Han missar ölen ikväll. Göran kommer att straffas för detta tilltag och det ser du väldigt nöjd ut med. Nej, jag ska göra vad jag kan för att trösta de här tjejerna ikväll. Jag lövar dig. Ja, det tycks ju vara en verklig uppsluppen feststämning i kiosken där. Jättekul. Ni kommer att ha roligt, märker jag. Nej, det här kommer att lossna så småningom. Ja, vi fixar det här. Vi överlämnar detta med varm hand till den glada terapeuten Göran Bergström och går vidare till Putte och Minus. Hur går det där då, Sanna? Eller vad säger Sofia? Sofia heter jag. Ja. Det är svårt. Putte och Minus är kluriga. Ja, vi ser... Sanna har jobbat sig söder utifrån, men tipsen kommer över hela stan. Ja. Man kan inte hitta någon struktur i, så det är svårt. Skratta nu inte där, jag ser att ni skrattar. Linköpingsborna kanske besitter något annorlunda mentalitet än vad Helsingborgsborna gör. Och vi tittar på kartan, var tipsen leder mot. Oj, det där var inte så roligt. På 3.16.
Nej, det här är jobbigt. Nere från Johannelund upp så måste man då, finns det någon bro över där vid Vimanshåll, eller måste man upp till innerstan där och så över vid järnvägsbron där? Vad ska man göra? Ja, det beror på hur vägarna går där. Men 3 minuter kvar. Sanna, var är det någonstans? Var är någonstans? Johannelund tror jag det här området heter. Jaha. Kan det stämma? Jag är lite vilse, om jag ska vara ärlig. Kämpa på nu, Sanna! Ja, jag ska göra det. Och snälla, snälla, snälla Linköpingsbor, om jag inte kan vädja till er godhet så kan jag väl åtminstone vädja till den gamla hedliga avundsjukan då? Nej, det ska vi verkligen inte göra. Vi ska inte vädja till lägre stående känslor. Ja, men hjälp mig. Gå gärna. 2,5 minut kvar till 175 000. Linköping, hjälp oss! Ja, hur då? Ja, bra. Hur ska de hjälpa er? Jenny och Tobbe. Jenny och Tobbe? Ja, det är våra hemliga anförvanter här i Linköping. Deras kompisar har ringt falska samtal hela dagen. Det är grymt. De har börjat ringa in samtal innan sändningen. Ja, man får väl använda sig av det också. 2 minuter kvar till 175 000 kronor. Och då återgår vi till Sanna och tittar på kartan. Hur långt är det nu mellan där? Var är det nu, Sanna? Får vi se på kartan? Ja, det får ni då. Där är vi. Sanna är nog nere i... Oj, oj, oj. Sanna är på väg åt fel håll, kan man säga, om det nu stämmer. Ja, det där tipsen, men behöver inte alls göra. Lite fel där i grafiken. Men bilen är nog inte alls lite fel. Det är nog någon som sitter i bilen som är lite fel kanske. Där vände Sanna. Nu kör Sanna åt andra hållet. Lite en utsväng. Ja. Diskret utsväng. Vimanshäll heter det här. Ja. Vart är du på väg, Sanna? Du åker nu tillbaka mot Johanneslund där. Ja, men det är nog något fel, så här. Jag, just nu står jag alldeles still och försöker vända. Ja. Sanna har tidigare jobbat som guide. Ja. Men det, Sanna... Kanske inte just i Linköping. Nej, kanske det är Linköping ganska gång. Du kan vara i Lidköping, men det tror vi inte. Vi har nämligen koll på dig via GPSen. Det är liksom en liten försäkring vi har där. Ja, då sitter vi inte grabbarna igen då. Det är bara 1 minut kvar. Och då kommer jag nämligen, nu när det är 1 minut kvar, att ge den korrekta adressen. Sanna, hör du mig exakt vad jag säger nu? Jag inte kan svara. Sanna. Ja. Sanna Gutestam. Den exakta adressen är Tunnbindaregatan Jäknegränd i den korsningen i gamla Linköping. Oj, oj, oj. Oj. Mm. Och vad betyder det, Sofia? Det betyder att det blir knepigt. Ja, det betyder att Sanna har gjort ett hästjobb men inte riktigt nått ända fram tack vare en massa felaktiga tips. 1,5 minut. Och vilka självgoda ena, va? De tar ut segern i förskott. Så där skulle nog de flesta vara för 175 000 kronor skulle jag nästan tro det. Sanna, det ser lite hopplöst ut. Du har gjort ett styvt arbete och det är bara 15 sekunder kvar till grabbarna blir betydligt rikare än igår, kan jag tala om. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, nu! $175,000. Vi bugar och bockar och gratulerar. Stor... Robin, jag tappar ljudet. Robin! Tappat ljudet, Robin? Ja, det är sådär ja. Grabbarna är mycket glada men också mycket trötta. Robin! Idag strövade Connors dubbel så mycket sämre än vad mig gjorde igår. Det var Björnborg, ja. Sanna? Ja. Det var inte så skoj. Nej, de är oövervinnliga de här grabbarna. Icke. Sofia. Det är väl Sofia som ska jaga dem, va? Ja, jag är för revanschugen. Sofia, gå upp tidigt på morgonen, gå sent i säng. Slappna aldrig av. Det är mitt heta tips. Okay. Några mycket, mycket kloka råd från Sanna. Lite besviken, men ändå glad och god som människa. Ja, då hon har alltså åstadkommit en liten förlust här, men det gör ingenting. Vi ska ta och kasta ut omedelbart några nya rymmare. Mm. Och här, va? Efter 3 veckors väntan, grabbar. Tack. Det här är Hjalmar Östman. Jag måste läsa innantill därför att jag känner knappt till honom annat än Jalle. Jalle har suttit här och väntat tillsammans med sin bästa vän Jonas Stentepp, även kallat Heavy. Ja, nu har ni suttit här och varit förbannade. Nej, nu klarar de sig en vecka till. Vad är det frågan om alltså? Ni kommer från Mockfjärd och Bjärbo.
Det är Dalkurd. Björbo. Björbo? Ja. Jag sa det fast fort. Ja. Och ni är barnskötare båda två. Arbetar med barn och ungdomar. Yes. Mm. Och ni har ett litet hårdrock... Nej, punk... Rock, punk hårdpunkband. Eller vad ska man kalla det? Ja, det låter bra. Det kallar det. Mimikry. Precis. Och för er som inte vet vad mimikry är, så är det de här som ser ut som getingar och står alldeles stilla i luften och inte är getingar. Ja, det var en ganska bra beskrivning, va? Nu är ni lite sugna på att komma ut. Ja, det är bra. Okej, vi ska ta och ge er varsin portfölj först. Där, ni kan ta upp kameran med en gång. Och där! Nästan som vad menar Gunnar Bornemark lirar. Ja. Så får ni alltså varsin ryggsäck. Där finns allt ni behöver. Har ni några personliga ägodelar med som ni vet att ni inte får ha med er? Nix. Det är klart att ni... Ja, och vi vet ju att ni är väldigt bra på vissa saker. Därför är ert uppdrag varje dag under veckan så ska ni utföra någonting bakvänt. Det är ju så att till och med Gullan Bornemarks låtar har gjorts i hårdrockstappning av till exempel Black Ingvars och sådär. Nu vänder vi på steken. Eftersom ni är hårdrockande och duktiga musiker så ska ni varje dag framföra en hårdrocksklassiker i dansbandstappning. Och det här ska ni alltså göra tillsammans med ett dansband på orten. Med ett dansband på orten, ja, helt okej. Okej, ja. Och då vill vi alltså naturligtvis ha en liten lyckönskan från de som har gett er chansen. Hallå tjejer. Hallå. Teresa och Linda, en liten välgångsönskning till grabbarna. Hallå, heavy. Hallå, heavy. Titta. Vi klarar det här. Men ni vet vad ni ska säga till oss ifall ni behöver hjälp. Vi klarar det här. Spela korta röra bara. Jaha. Spela skjortan av dem bara. Ni vet oss vad ni ska, om ni ska söka hjälp. Och glöm inte att tjejerna är kroppsfixerade. Ja. Vi har alltså också naturligtvis ett annat uppdrag som jag ska läsa innan ni får ge er iväg. För det är Minus och Putte. Grabbar, hör ni mig? Ja. Jag är med. Ja. Ert uppdrag är någonting som passar er tycker vi. Eftersom ni har gillat att klä ut er och göra saker och sådär. Ni ska vara varje dag cheerleaders med alla tillhörande attribut. Och det är inte baddräkter och sådär, utan det är något drägligt nu. På en match inom det nationella seriesystemet. Vi kommer alltså kanske kunna se i Skandinavien eller något annat. Eller något annat ställe där ni inte har varit. Vara cheerleaders. Ja. Det ordnar vi. Det blir innebandymatcher, hockeymatcher och fotbollsmatcher. Ja, ni får ju välja. Bara det alltså inom det nationella seriesystemet. Ja, vi ser fram emot det nästa vecka. Då ska vi alltså skicka iväg grabbar. Nu rycker lite. Här utanför har vi alltså taxi med 200 spänn på taxametern. Ni får åka för 200 spänn. Sen får ni antingen börja förbruka era 300 eller stoppa där, kliva av och ta er vidare på egen hand. Vi önskar er stort lycka till. Ge er iväg. Tack så bra. Här har du den. Kolla på tapparna. Där har den. Grabbarna försvinner alltså. Jalle och Heavy. Från Björbo och Mockfjärd. Ger de sig ut. Ner för den livsfarliga trappen. In i den vänliga taxin. Och där försvinner två dalmasar för att dyka upp nästa fredag i den här sändningen som vi har då. Vi kommer naturligtvis tillbaka och då är det alltså två stycken nya spårhundar. Hallå, nya spårhundar. Här går alltså Sofia Eriksson över tillsammans med Micke Reutersvärd och blir spårhundar. Och du ska jaga... Minus Putte. Och nu alltså. Nu. De har inte varit utsatta för mig. Nu. De har bara träffat såna här lite mjukare spårhundar som Micke. Nu är det dags för muskler. Och lite cheerleaders. Ja, kanske. Vi får se hur det går. Och de här två grabbarna då från Dalarna, Jalle och Heavy, får du ta dig an då? Det är så kul alltså. Ja, jag hoppas att de är så trevliga så man har lite svårt. Ja, de är så otroligt trevliga så att det är alla som liksom är värst. Om man går och pratar med dem på gatan, då stannar folk bara upp och säger: "Åh, vilka trevliga grabbar. Det måste vara Jalle och Heavy." Ja. Ja, ge er iväg och jaga och sen ska vi lycka till och ses nästa vecka. När
När man har vunnit mycket pengar så brukar man naturligtvis fråga, vad ska ni göra av 175 000 spänn, grabbar? Ni ska gå till våra familjer som står ut med att vi är borta. Ja, ni måste längta otroligt mycket efter era barn nu. Ja, jag blev tårögd idag när vi kom här till Jenny. Hon har två små tröser och jag började gråta, gjorde jag. Ja, det förstår jag. Alltså, bara utan ungarna så här länge, men det är ju lönsamt. Ja. Det är ett slags... Roligt, roligt är det framförallt. Ett slags Jenny barnbidrag, kan man ju se då. Jag hade en svår upptäckt. Pappa var borta, men han blev rik, ja. Vi önskar er lycka till med cheerleader och alltihopa. Martin, grabbar, Martin. Vi ses nästa vecka. Tack så mycket, ja. Och grattis än en gång. Tjejerna, hallå, Teresa och Linda, känns det drägligare nu? Ja, det känns lite jävligt, men vi får ändå tacka hela Sverige som har hjälpt oss. Vi har haft jäkla roligt alltså. Ja. Ja, ni har varit väldigt duktiga. Ja. Och så får vi önska Göran ett grattis också. Du har varit jätteduktig, gubben. Tack för det. Ja, och Sanna också. Bra letat, du åkte på mer falsktips än vad någon annan har gjort under den här programserien, skulle jag säga. Du kämpade riktigt bra. Du kan släppa nu och komma hem och vila lite, så ses vi i studion. Ja, där är de. Ja, de hemska. Ja, det är lite kärlek där också. Ja. Lite kärlek är det nog i alla fall. Tack så mycket, Sanna. Och mina damer och herrar, om ni vill se Jalle och Heavy utföra stordåd med hårdrock, musik och dansbandstappning. Om ni vill se några cheerleaders, så se om de vinner ändå mer pengar. För nu för grabbarna står det 30 000 kronor på spel varje dag. Välkomna tillbaka nästa vecka. Vi ses då. Fredag!